Sen är vi en video. Vi klarar inte av det. Så här sen är en extra video. Men vi ser på skärmen. Kan jag inte filma skärmen? Hej. Hej Tuvan, ser du vad du finner så här? Okej, nu ska vi se chat. Ursäkta, jag gick in. Maria tränger dig, hej. Vad är det menar? Jag förstår ju ingenting. Jag rullar runt och runt med skärmen för att bara få det till att smilja. Nej, han bästa travel där, han gör det så. En chans, en förälder, en skam. En skam. Vad har skett med Lady Gaga? Tuva som alltid brukade smilja. Vi förstår ingenting. För han är inte en av oss. Han har aldrig varit en av oss. En skam. En dödelsel. Kom hem till Chanel och Angelo. Där kan du flytta upp till Maria, jag syns. Så släpper jag att tänka på det när jag må dra mig inte så länge. En skam dra. Han är lite tabell och rannar mig fra. För han är icke en av oss. Han har aldrig varit en av oss. Let's go. Egentligen av oss. Han har aldrig varit chans från Gud. Men då prövar han att vara. Lilla andra. Skam. Skam. Som vi med en cell. Wow, där är sämre. En av oss. Han har aldrig varit mer än oss. Mamma, mamma, mamma. Okej. Jag lägger det ut på YouTube då. Ja, yes. Åh, en känsel. En skam. Du är väl en hund kommer från. Ja. Ja.